Passa mitten, Oskar. Vad sa du? Ja, det här laget är nog ett av dem. Så, och så upp. Ni måste upp. För att jag har bestämt det. Nej, det är jag som bestämmer det. Bra, Robin! Bra, Robin! Nu tar vi den där. Eller basket. Ja, funkar. Inte mitt i. Ja, eller sköt precis mitt i. Då lärde sig att stå där motståndaren då. Och så upp! Men skjut då! Skjut så skjut. Jag stannar kvar nu då. Ja, fel som kom ut. Och fel som gick. Ja, då slipper jag ropa en gång till. Jag klarar inte. Hes idag. Nej, jag kan inte. Hej, han kan ropa! Ja, men vad det är på nicka. Doink! Det kom lite snett. Så inga andra bollar på banan. Allihopa! God morgon!